Tom Pettersson, vi startade mot Nordsjälland. Det var tjeckiska Jablonec senast. Och imorgon väntar Dynamo Moskva. Finns väl skäl att tro att det är det tuffaste motståndet så här långt? Ja, det tror jag. De borde vara riktigt bra i alla fall. Men det är vi också, så att det blir bra värdemätare för oss. Hur upplevde du matchen i söndags? Okej, match tycker jag. Vi är effektiva som tusan. Men spelet kan ju bli bättre, det tycker jag absolut. Sen skapar de inte jättemånga lägen eller så, men det kan bli bättre, men samtidigt vann vi med 3-1. Jag har varit igång ett antal veckor nu. Vilken fas befinner man sig rent formmässigt här, Tom, en bit in i februari? Fortfarande nedbrutna. Ja, men det kommer, det på uppåtgång nu, så att det kommer bli riktigt bra nu till först mot Trollhättan den 21 och sen till seriestarten i april. Trollhättan känns väl bra att vara i form mot? Ja, det måste vi, alltså. Det är viktigaste matchen på året. Jag måste vinna. Du vara så här på läger, trivs du med det? Vad hittar man på mellan träningarna och så vidare? Man spöar Bjärs och Gurra i Chicago. Enkelt eller? Oh ja, mycket enkelt.